är det Annika i En by på landet. En kanal som handlar om livet på landet. Odling och stickning och allt som jag håller på med här hemma. Som ni såg i inledningen här så har jag flyttat på en del pelargoner. Det är så att i mitt sovrum så vetter fönstren mot nordost. Så att så här år så blir det ju liksom ingen sol på dem. Även om det skulle vara en liten klar dag som det faktiskt är idag. Så får de ju inget ljus. Så att nu har de fått lite specialbehandling. Lite hälsovård. Genom att flytta in i den här odlingshyllan som jag har här mitt emot mig. Och hamna under lyse. Och så vattnar de också här nu med gödning. Och det var lakvatten ifrån bokashi-hinken. Och ni såg ungefär hur mycket jag tog till en kanna. Det är väl 2 liters kanna, de här vattenkannorna. Man får inte ta för mycket. En gång tog jag en hel sån behållare. Det är väl en deciliter eller mera. Och då mådde de inte så bra, kan jag säga, av den behandlingen. Men nu hoppas jag att de här ska pigna till lite grann. Börja växa. Sen klipper jag ju ner dem och tar sticklingar och så. Men jag vill att de ska komma igång här nu. Och växa lite mer och att jag ser att de har pignat till. Här har jag ju kvar fortfarande i fönstren. Och här är det ju ljusare då. Men de mår ju inte så bra va? Så här års. Det är mycket vissna blad. Och det som växer upp det blir gängligt och så här. Men de klarar, överlever i alla fall, hoppas jag. Annars får jag stoppa in flera blommor i odlingshyllan där innan den fylls då med tomatplanter och så vidare. Eller närmast blir det ju paprika och sånt som är tidigt. Ja, jag har köpt en leksak. Och en del vet vad det här är, alltså det är en övervakningskamera. Men det är, jag har inte i alla fall inte det här skedet tänkt att jag ska sätta upp den inomhus här. Utan min plan är att den ska komma i en holk. En fågelholk så småningom. Och jag följer en på Instagram som heter Instaholken. Och han som driver den, han gjorde just det att han satte en sån här kamera i en holk i våras. Nu blev det ingen häckning där. Det var många som var inne och kollade utav fåglarna. Men nu så är det ju så att de övervintrar. Eller så övernattar i holken istället. Burrar upp sig där och lägger sig. Kryper ihop. Har de lite skydd. Och nu tänkte jag att jag ska härma det. Och jag har tänkt på det länge. Men nästa steg är ju nu då att snickra ihop en holk. Och det kommer jag inte göra idag. Men i något annat avsnitt så kommer jag att göra det. Utan nu har jag ju liksom lärt mig hur det här fungerar. Och det ska ju till strömtillförsel då. Det är en kontakt så den måste sitta i kontakt. Eller som han har en powerbank. Och ja. Med den här sladden så måste ju det vara en sån som man kan ha en stickkontakt i så fall. Ja, det får vi se hur jag löser den biten. Annars får jag dra en lång sladd. Men jag fick det att funka i alla fall igår kväll. Så att jag ser att det rör sig och så. Sen provade jag att sätta den här utanför. För jag tänkte att den kan ju vara här över natten. Se om det är något som rör sig här ute då. För den här ser ju även i mörker då. Men då konstaterade jag dels att det var lite långt ifrån min router. För den går ju på wifi. Och det var lite långt. Det är flera väggar emellan här då till routern. Jag fick det att funka någon gång så där, men det var ju väldigt segt då. Och det andra jag kom på det är att för att den ska då filma, spara film, lagra, så måste jag ha ett abonnemang. Först trodde jag att
Jag tittade på en annan, på en sån här instruktionsfilm på YouTube. Och då fattade jag det som att den lagrar ett dygn och sen så försvinner det. Men det var nog på en nyare, uppdaterad version av den här som ser ungefär likadan ut. Men felet med den, det är att den, eller felet för mig, är att den filmar bara människor. Den känner av om det är en katt eller en hund som går inomhus, så bryr sig inte den om det. Utan det är bara om det skulle komma in en objuden människa. Jag måste ha den där på ifall att telefonen ringer. Och i det här fallet så vill jag ju att det ska reagera på just fåglar och andra djur. Så att, och då tänker ju jag tror bara kostar en 50 kronor i månaden eller någonting sånt. Jag måste titta närmare på det. Men jag sätter ju inte igång det abonnemanget förrän det börjar bli dags för att sätta upp holken eller börja häckning så att säga. Så att det kanske jag gör i mars eller något sånt. Det kan ju vara, de kan ju börja i mars, fåglarna, och börja i alla fall titta på holkarna och så vidare. Nu vet ju jag att det är inte säkert att man får häckning i en sprillans ny holk. Det kan vara bättre ibland att den får hänga till sig så att säga och bli lite äldre. Och jag vet inte om det luktar nytt eller så när man har sågat i trä och så vidare. Men ja, jag ska i alla fall prova. Och därför så tänkte jag nu, för att när jag då sätter upp en holk sen så måste det bli på husväggen. Och då måste det bli i den andra änden så att det blir närmare roten. Men jag tänkte nu att vi skulle gå ut och testa genom att sätta den, jag kan ju sätta den på marken. Bara för att kolla om det funkar, om den får tillräcklig kontakt med roten där så att det ska funka. Så att det ska bli min test nu, så jag tänkte att ni får följa med mig ut. Ser ni att man ser faktiskt solen? Tack vare att det är lövträd där och inte några granar eller tallar i vägen. Men den når ju liksom inte ända ner på marken här vid huset. Men det blir ljusare och ljusare. Nu sitter jag precis utanför det rummet där roten är, precis innanför väggen här. Och så har jag satt en hink här. Och så har jag lånat skarvsladden som jag har till utebelysningen annars. Ska vi se om vi får det att stå stilla. Kanske flytta här lite. Det sluttar här så det är lite svårt. Nu står den där i alla fall. Jag undrade först varför det inte funkar, men så kom jag på att jag har ju timer på den, så jag fick ändra på det då så att det var ström i skarvsladden. Nu har jag då öppnat en app då som heter My D-Link. Och då ser det ut så här. Nu ska vi se här så det inte speglar sig. Man kan trycka då på visa. Och nu vet jag inte, men jag ser mig. Jag ser att det funkar där i alla fall. Jag ska försöka filma på ett annat sätt. Jag blänkte så mycket i mobilen när jag var ute. Så det syntes inte. Men här ser ni nu då att övervakningskameran filmar. Man kan sätta på live då så att man ser det direkt då, hur det ser ut. Men så kan man då också
sen när man, vad ska jag säga, sen när man inte har det på live, då så reagerar det ju på rörelse istället, som inne i en holk då. Se vad som händer där. Så du ser att det är ganska bra bild. Ja, nu vet jag att det funkar utanför, eller, ja, utanför den väggen där bredvid roten. Och jag såg på mobilen också att det var väldigt bra täckning. Så att bara en yttervägg så, det hindrar inte wifi från att fungera. Så det ska bli jätteroligt att sätta ihop en holk sen. Det måste jag snart göra det. Man kan ju ha den uppe lite grann innan man sätter i kameran eller något sånt. Ja, vi får se vad jag hittar på. Men jag hoppas ju att det blir en häckning förstås, för då ska ju naturligtvis ni få se det också på något vis. Om ni är lite intresserade av redan nu hur man sätter dit den där kameran och så kan ni titta på Instagram på Instaholken. Och om ni då scrollar ner eller tittar på de första bilderna där som är från i våras, så ser ni lite grann hur han då har fixat det här. Och han har då gjort en elcentral, eller vad ska jag säga. Alltså, han har gjort en holk till under, för han har det på ett träd här. Och då finns den här powerbanken och ja, eltillförseln där då. Och då är det ju som en holk utan ingångshål då förstås, så att han bara kan öppna där och fixa grejen. Så vi får se hur jag löser det där. Jättekul att jag har kommit till skott med det i alla fall. En annan sak som jag köpte förra veckan, jag handlar ganska mycket, inte mycket ska jag inte säga, men jag måste ha lite saker att pigga upp mig med. Jag köpte, eller skickade efter i alla fall, den här boken av Erika Åberg. Det finns ju två Erika Åberg som jag känner till. Det ena, hon bor på Gotland och hon gör stickböcker och stickbeskrivningar. Och ni som är stickare, ni har hört hennes namn och kanske stickat hennes grejer också. Den andra Erika Åberg, det är ju den här tjejen då som har varit med på tv i programmet Det sitter i väggarna. Och hon är byggnadsvårdare. Byggnadsantikvarie till och med är hon utbildad. Och hon är ju med där förut tillsammans med Christopher och Reagan. Och nu tillsammans med Rickard, vad han nu heter, som är med i Antikrundan också. Och då besöker de olika hem då, sådana som vill vara med, och de har gamla hus, och så får man ta dem reda på historien omkring det här huset. Det är Rickards uppgift, söka i arkiven, och Erikas uppgift är att hjälpa dem med något litet. Det är ju inga stora projekt, men någonting som behöver fixas. Och hon visar då hur man gör det på, för att restaurera och återställa det ungefär som det var förr. Eller fixa till det så att det i alla fall ser ut som det var förr. Och hon och hennes man har ju köpt det här huset som hon står framför och har då renoverat det. Det är någonstans i Uppland tror jag. Och så de har ju lagt ner mycket arbete. Och här i den här boken så berättar hon om deras resa. Och det är väldigt, jag har bara läst lite grann nu då, men det är roligt skrivet så här att det är inte så där superenkelt. Och man går på sina nitar och det strular och så vidare. Och att det tar flera år, jag tror de höll på i 12 år för att få det i nuvarande skick. Och sen så ger hon ju tips och råd hur man ska göra själv då, om man vill fixa någonting för att få det att likna som det var förr. Använda gamla metoder och sådana saker. Och sånt gillar ju jag, och lite farligt är det ju också, för jag blir ju sugen på att göra saker här nere. Och jag känner ju att jag kan inte göra allt själv, eller vågar inte ge mig på något själv sådär då. Men det jag skulle kunna vilja göra, det är att ta bort alla laminatgolven till exempel. För det är ju trägolv under.
Då ska det slipas och det, för mig blir det liksom mycket så när man ska ta tag i det själv och så kanske det blir halvfärdigt och så vet jag inte vad jag ska ta mig till. Något sånt. Men man kanske kan få lite mera tips hur man går tillväga när man läser det här. I alla fall. Så att annars så har jag ju hållit på lite med släktforskningen här nu också då. Jag berättade ju i förra avsnittet att jag håller på och skriver in min gamla släktforskning i programmet Ancestry som finns på internet. Så att jag lägger över allt där som jag har på papper. Och faktiskt, sen går jag in på Riksarkivet då och tittar i kyrkböckerna där. Och faktiskt så har jag kommit vidare med en person som jag hade fastnat vid förut. En från min björksläkt som Carl August Björk, jag tänkte att han hette ju Björk tänkte jag då va. Men det var en period där när man inte använde björknamnet utan istället hette Johansson efter sin far som hette Johan då. Och när jag såg det då så kom jag vidare med honom så att ja det är ju väldigt roligt så. Och så är det ju spännande ibland att se om det är någon man är släkt med som man känner. Och kanske speciellt då vilka björkar som jag är släkt med. För det finns ju många, många sådana grenar. Den första björk i min släkt, han hette Johannes och han blev soldat. Han hette Samuelsson innan. Och han blev soldat under gården Björke i Västra Enneby socken. Och då ser ju jag sen att de andra som kom efterträdde honom, de hette också Björk. Eller fick det namnet då, för det passade ju så när den gården hette Björke. Och det här stugan, det här soldattorpet hette Björkelid. Så att jag kanske ska gå vidare med de andra Björk också och se om det är några andra jag känner som heter Björk nu, som är släkt med dem. För alla björkar är jag inte släkt med, det vet jag ju. Men det är lite fascinerande tycker jag med släktforskning, för helt plötsligt så krymper tiden. Det är som att man tycker att 200 år sedan, det är inte så länge sedan. Och det är det ju inte när man tänker på generationerna. Min pappas mormor hette Almida. Och hon var född 1869 och hon blev 94 år. Så att hon dog, vad blir det då? 69, 59 fyllde hon 90, 63 då dog hon. Jag vet inte om jag har träffat henne. För när hon fyllde 90 då vet jag att det var kalas, det finns ju då bildkort på det. Men jag är inte med på något kort och det kan vara så att jag var ju väldigt liten då, bara 3 månader. Så att det är inte säkert att mamma och jag var med. Men pappa var med, det vet jag, och min äldsta syster i alla fall, hon finns med på kort. Så att jag vet inte om jag var med och hälsade på henne någon gång, men jag skulle ju kunna ha varit det. Och om man då tänker att hon var född 1869, då är man ju redan långt tillbaka. Och hennes föräldrar, de var födda 1816 och 1825. Och helt plötsligt då så är man i början på 1800-talet. Så att tiden går fort, det är nog så. Det tycker vi när vi har blivit lite till åren. Att livet har gått väldigt fort. Och det är ju så med historien också att det tickar på. Och stegen, liksom etapperna till våra äldre släktingar och till den tiden är faktiskt inte så långt borta egentligen. En annan sak som man ser mycket av när man släktforskar, det är ju den stora barnadödligheten. Och det är ju något väldigt tragiskt. Det är hemskt idag när ett barn dör. Men tänk när man i en familj förlorade flera barn. Som vi tycker idag, enkla åkommor, diarré. Och det är ju en sån sak som i många länder idag också som barn dör i alldeles i onödan. Det var barnsjukdomar
av olika slag. Det kunde vara lunginflammation, det kunde vara difteri, som då är en alltså halsåkomma, va, som ja, kunde kvävas i princip. Som vi kan vaccinera oss också emot i, nu för tiden, för det gör man ju när man åker utomlands, till en del länder i alla fall. Ja, och så var det olyckshändelser också ibland, och naturligtvis så sörjde människor lika mycket då som idag. Man kanske var beredd på att alla barn inte överlevde. Det är en sak. Men tänk vad orolig måste ha blivit så fort barnet blev sjuk. Hög feber och kanske hosta och så här. Och inte kunna få en riktig läkarhjälp eller mediciner som hjälpte. Inga vaccinationer. I de här tiderna, i pandemitiderna, så kanske vi inser det att allt är inte så självklart. Det finns och kanske kommer fler sjukdomar som vi inte riktigt har funnit botemedel emot. Nu tror jag ju att man har kommit långt redan när det gäller covid-19, att man vet hur man ska behandla. Bara på ett halvår har det hänt en del. Men ja, livet är inte självklart. Så är det. Och man känner med de människor som levde för 200-400 år sedan. Och ännu längre tillbaka naturligtvis. Men nu ska jag hämta min fanakofta. Här har jag min fanakofta. Och jag ska börja med stjärnmönstret här uppe nu. Och jag ska visa bilden här på ifrån boken här som jag stickar ifrån. Norsk strick. Den finns ju på omslagsbilden, men här är den ju lite större. Så nu ska jag börja med de stjärnorna där som är upp till. Och sen börjar jag väl med ärmarna, tror jag. För sen så ska ju jag klippa upp för ärmarna. Och så ska man ju sy ihop det. Och det har jag aldrig gjort förut. Och jag ska naturligtvis också klippa upp det fram då för knäppningen. Så att det rullar på ganska fort. Och det här ska ju vara min jultröja, säger jag. Men klart att man kan använda den vid andra tillfällen också. Så att ja, det känns bra att det går ganska fort och jag kommer vidare, och det är ju enkelt mönster att följa. Och så tänker jag lite så, jaha, vad ska jag göra sen? Och jag har ju sagt förut att jag behöver ju egentligen inte mera koftor och tröjor. Men det är ju så roligt att sticka det. Och jag har sagt att jag skulle sticka mera små saker, och det ska jag säkert göra. Men jag tittade på vad jag har här, gjorde en liten inventering vad jag har för färger i tvåtrådigt garn, alltså det som är från Ullcentrums tvåtrådiga och Kampes tvåtrådiga, för det har jag använt ganska mycket i olika tröjor. Och så la jag i ordning så här, och en del har jag lite mera av då. Men jag tror ni ser här alla färgerna. Jag får ta upp här lite så det syns bättre. Så det här är vad jag har. Och så har jag några andra garner som kanske är något tunnare. Jag har till exempel ifrån när jag gjorde min rygga kofta. Det är Sandnäs Tove heter den, va? Tove eller Tova. Och det är ju lite tunnare, men det går säkert att använda också i det här. Så att någon slags, vad ska jag säga, lite hönsestrikt tröja med olika färger. Visst kan jag använda allt det här. Även det här skarpa rosa ihop med orange och så, va? Det går väl. Jag skulle kunna göra kanske en hönsestrikt tröja med bara border. Det behöver ju inte vara så här med djur och sånt som jag gjorde på den andra. Utan det kan ju vara olika slags border av olika slag. Ja.
Och det räcker ju till en tröja, det gör det. Och det är ju alltid bra då att ha en ljus, det här är en ganska oblekt vit, beige. Och för man får ju tänka på kontrasterna, va? För jag kör ju med två färger i taget då. Och då måste det ju vara lite kontrast mellan de två färgerna så att själva motivet eller borden syns ordentligt. Ja, nu får vi se vad det blir. Och lite sugen är jag på att göra även en sån här filt med, vad heter det nu då? Corner to corner brukar man säga, men man säger också något annat. Ja, alltså typ göra utav restgarner. Och då tänker jag på mina sockgarner som jag har rester av. Men jag kanske väntar lite med det, för att en del är ju så stora mängder så att jag faktiskt kanske ska göra någonting mer utav dem. Så ja, vi får väl se vad det blir. Något blir det. Jag lär inte bli sysslolös. Jaha, det här var dagens avsnitt. Och det var lite av varje då. Det var inte så mycket odling, men mina kronärtskockor är ju på väg upp i alla fall. Som jag sådde en för ett tag sedan. Men paprikan har inte kommit upp. Som jag sådde här nu på det här året. Har ju ett par plantor som jag sådde i november. Och mina kruktomater har inte vuxit så mycket, men eftersom det är lite svalt här så nu har jag faktiskt höjt värmen lite grann här så det ligger kring 15 grader, tror jag. Det ligger på 15-16 grader. Så att det inte ska bli för kallt för dem heller. Och så hängde jag för det här gamla gardinen för odlingshyllan så att det också håller värmen där inne. Det blir ju lite värme utav lysrören. Även om det inte är så hett som på vanliga lysrör. Det här är ju LED-lampor. Men då kan man liksom bevara den värmen där inne i hyllan med hjälp utav det här tyget. Okej, jag hoppas att ni har det bra och mår bra. Jag sitter faktiskt i en frivillig karantän. Hoppas att jag inte ska bli sjuk, men man får ta det som det blir. Ha det så bra så ses vi snart igen. Hej då!